Hej, välkomna till oss här på Kantar Public där vi löpande följer läget inför valet i något som vi kallar för valopinion 2022. Jag heter Per Söderpalm och är medieanalyschef här på Kantar Public och med mig har jag Toivo Sjörén, opinionschef. Om vi börjar lite grann med läget inför valet så kan det vara spännande att titta på hur det ser ut i väljarkåren runt partierna. Hur skulle du säga att läget ligger? Det är ett exceptionellt läge. Ett krig blir ju barriärbrytande för opinionen. Det gynnar regeringssidan väldigt tydligt. Coronans start gynnade också regeringssidan. Sen brukar det falla av lite grann. Det gynnar de stora statsbärande partierna. Och de andra kommer bort därför att de är mindre i sig. Deras frågor blir inte lika profilerande. Därför att nu är det kriget i väldigt stort fokus. Och då kommer deras andra frågor bort. Så att, ja, i takt med att förhoppningsvis blir fred i Ukraina eller i varje fall att de väpnade konflikten avtar, så kommer vi också lyfta in andra frågor. Det kommer att vara med att påverka hur opinionen ser ut. Sen finns det ju saker som gör att det ligger kvar, alltså säkerhetsläget och annat. Så att det kommer nog att förändra bilden på många sätt, men inte exakt som det ser ut nu. Så vi kan nog vänta oss rätt mycket opinionsrörelse fram till valet. Och det är skojigt för oss som mäter att det händer saker faktiskt i opinionen. Så att vi får se hur SIFO-panelen då förändrar sina tyngdpunkter framöver fram till valet. Det vi ser här är ju Socialdemokraterna har en tydlig uppgång. Och där kan man väl också säga att förtroendet för Magdalena Andersson ligger på rekordnivåer. Va? Ja, hon börjar närma sig heller strax under de nivåer som Fredrik Reinfeldt var när han var som bäst. Han var ju uppe i 70 och vi har sett en väldigt tydlig uppgång. Det hänger ju samman med också statsminister att förtroendet för henne. Men hon startade också på en relativt hög nivå ska jag ju säga. Så att det har lyfts de senaste tiden men startpunkten var också väldigt stark. Och tittar vi såna här så går också ner för Vänsterpartiet väldigt tydligt under den här tiden. Man kommer inte i samma fokus. Sen finns, och vi har en utmaning för Liberalerna och Miljöpartiet tänker jag också. De hade ju rätt stora utmaningar redan tidigare ska jag säga. Så att, men det krymper ihop deras tid för att utnyttja och komma fram med frågor där de kan nå ut i opinionen. De trycks ju snarast ner av det här läget och avståndet till valdagen minskar. Men man ska komma ihåg, det händer rätt mycket i en valrörelse. Det finns väldigt mycket sena valbeslut som gör att folk kan hoppa lite emellan. Så att partierna kommer att möta, inte den här agendan, utan de kommer att möta förmodligen en annan agenda i valrörelsen. Men riktigt vet vi ju inte. Det händer saker tydligen i vår omvärld som påverkar det väldigt starkt. Spännande. Vi mäter också löpande hur allmänheten uppfattar de olika partiernas medieton. Och ser vi då de partier som ligger åt det gröna hållet här, då är det de som har positiv medieton. Och de partier som ligger till vänster har negativ medieton. Här ser vi också då den här lite rally around the flag eller att regering, statsbärande partier får... För det här är ju första halvan av mars. Första halvan av mars, och då ser vi att både Moderaterna och framförallt Socialdemokraterna uppfattas som väldigt positiv publicitet just nu. Sen har vi ett par partier i mittfältet och sen ser vi då att Liberalerna och särskilt Miljöpartiet då anses ha en dålig medieton. Den stora förändringen om vi jämför med tidigare då är ju faktiskt Vänsterpartiet. De har länge legat på det gröna fältet. Alltså folk har uppfattat deras mediebild som positiv, men i början av mars så förskjuts detta i klar negativ riktning. Och här är väl en kvalificerad gissning att diskussionerna runt vapenexport har påverkat partiet negativt. Ja, och också att man faktiskt kommer bort lite grann som vi sa i den tidigare. Att man kommer inte bort in med de frågor som väcker väljarnas förtroende helt enkelt. Så det är ny spelplanen då också när det gäller vilken typ av publicitet och rapportering vi har just nu. Så mäter vi också löpande då vilka frågor det är som svenska väljarna tycker är viktiga. Så här ser vi också stora förändringar just nu. Nu ligger sjukvården fortsatt i topp, men vi har försvaret gick upp, var upp på plats 12-13 tror jag i januari. Nu är det uppe på andra plats. Energipolitiken ökar också. Och när man tittar på sådana här listor ska man komma ihåg att det är ju inte så sällan man bara går ut och säger att det är sjukvården som folk röstar på det, utan en del av frågorna flyttar också väljare. Det gör inte alla de här frågorna, utan då måste man hitta någon twist på i frågan inom sjukvården. BB Sollefteå flyttade väljare exempelvis. Så att men att försvaret dyker upp, det har ju att göra med kriget väldigt, väldigt tydligt och markerar Vi nedrustade ju väldigt kraftigt i början av 2000-talet, så att det är inte förvånande att försvaret dyker upp.
Däremot är det ju inte säkert att det kommer att flytta väljare. Nej. Om alla blir ense om gemensamt ökade försvarsutgifter, ja då flyttar inga väljare mellan partierna. Det är bara när partier är oense och man kan ha en profil som det verkligen flyttar väljare. Tittar vi på frågor som har flyttat väljare så är ju lag och ordning. Tidigare har det varit för Folkpartiets skola, utbildning. Invandring har ju flyttat väldigt mycket. Man kan fundera på en sak. Med den stigande inflationen. Kommer då att ekonomi gå upp väldigt kraftigt? Jag menar, vi har ökade bensinpriser, energipriser. Och får vi räntor på som kanske dubbleras från uppåt 3% kanske. Det kommer ju påverka folks ekonomi i väldigt stor utsträckning. Och med en ökad inflation så kommer ju folk få ett betydligt mindre ekonomiskt utrymme än de haft tidigare. Det kan kanske vara en förutsägelse, men det vet vi ingenting om. Just nu ligger ju ekonomi väldigt lågt. Och det är väl intressant också att försvaret har gått upp. Men energipolitik har ju successivt ökat under nästan 1,5 års tid nu. Mm. Och låg väl 4-5 förra mätningen, nu uppe på tredje plats. Och som vi ser här också att folk börjar nu nämna landets ekonomi som en av de 10 stora frågorna. Jag tror precis som du säger här att räntor, matpriser, energipriser, bensinpriser och annat spelar roll här. Och förut pratade vi ibland om miljö och energi. Och nu ser vi att frågorna skiljer sig åt. Det vill säga de får olika innehåll eller delvis olika innehåll. För vissa väljare så är det ett gemensamt innehåll. Men för andra väljare så handlar det mycket mer om pris och tillgång på el. Så att visst, läget förändras. Skulle du säga någonting om vem som är vinnare i den här typen av agenda? Eller är det svårt att säga? Är det de stora partierna även här? Ja, men generellt sett så är ju, vad ska jag säga, sociala välfärdsfrågor gynnar de rödgröna. Miljö borde gynna Miljöpartiet och de har ett högt förtroende i detta. Men det verkar de har misslyckats med att utnyttja både det stora intresset för miljö. Så att ja, någonting stämmer inte där hur de lyckas få ut budskapet. Ekonomi brukar gynna de stora partierna. Mm. Det gynnar definitivt Moderaterna och gynnar också Socialdemokraterna. Så att ja, lite grann på vad som är under agendan i en valrörelse kommer att gynna olika partier. Sen kan man hitta på en twist inom de olika, liksom någon sorts väldigt konkret fråga, typ Liberalernas språktest eller eget rum i långvården om vi går tillbaka på Bengt Westerbergs dagar. Bengt Westerberg långt bort i historien, så kan man ju hitta enskilda krav som kan liksom fånga upp en debatt. Mm. Sammanfattningsvis så har vi ett väldigt spännande läge. Det händer mycket och just nu är väl tendenserna och trenderna rätt mycket att de stora partierna och regeringsbärande partierna gynnas av den agenda som har varit. Men det går snabbt också i förändringarna här. Med det så tackar vi för oss och säger på återseende. Ja.